Du Fredrik, om jag säger Västerås 25 till 27 april, vad säger du då? Då säger jag museernas vårmöte. Precis, och dit ska ju faktiskt du och jag. Ja, vi ska ju presentera en trendrapport om hur museerna kan skapa förtroende digitalt. Ja, och det följs av museipanelen live med tre stycken taggade panelmedlemmar från museisektorn. Dessutom så kommer vi ju vara flygande reporter under hela vårmötet i den digitala sändningen från vårmötet. Ja, som vi kallar för museistudion, och där vi kommer att göra intervjuer och höra lite eftersnack med talare och besökare i folkvimlet. Vi ses i Västerås. Och digitalt i museistudion.